Så ställ dig på höftbrett isär. Plantera verkligen dina fötter ner i mattan och hitta kontakt med core. Öppna upp bröstet och hitta styrkan i dina ben. Så nästa gång du andas in, lyfter dina armar upp mot taket. Andas ut, dra armbågarna ner mot midjan samtidigt som du fäller i höften. Så på inandning lyfter du upp. På utandning dra armbågarna ner mot midjan. Fint. Hitta ditt tempo i det här. Så böj benen så pass mycket du behöver för att hålla längd i ryggen. Kanske går du att lägga till en liten bakåtfällning. Bra. Jobba i ditt tempo. Dina förutsättningar. Men känn att du börjar kicka igång kroppen. Så det flödar med lite mer energi. Fortfarande starka fötter. Nästa gång. Andas in. Lyfter upp. Andas ut. Dra armbågarna ner mot midjan. Kom ner med händerna hela vägen ner till mattan. Kliver bak. För en stående hund. Andas in. Rulla fram. Andas ut, böj dina ben och kom bak med tyngden på nytt. Andas in, rulla fram. Böj i benen, för tyngdpunkten bakåt. Upprepa. Bra, att göra det här större. Hitta mera kraft från dina ben. Sänka knäna så de är lite närmare golvet. Bra, nästa gång vi är i plankan, stanna där, sänker ni en liten bit, trycker upp, sänker ni, trycker upp, sänker ner, trycker upp och nästa gång du sänker ni hela vägen ner till mattan, andas in, flytta ut fingertopparna och lyfter bröstet ett par gånger här, i en kobra, eller babykobra, eller jag brukar kalla mig för vågkobra, för vi seglar upp mjuk som en våg och på samma sätt lägger oss tillbaka ner i mattan. Bra. Nästa gång, placera dina händer in mot bröstet. Andas in, lyfter för kobran. Ta med höften upp den här gången. Plugga i dina tår. Skjut rumpan bakåt. Kom fram, eller kom upp med rumpan på nytt. Kliv fram med höger fot fram mellan händerna. Andas in. Lyfter dina armar. Sträck ut bägge benen. På utandning. Dra vänster arm framåt. Höger arm bakåt. Gör igen. Kom upp. Och rotera. Lyfter upp. Och rotera. Så böj bägge benen ordentligt i den här rotationen. Böj ner. Trycker upp. En gång till. Fint. Nästa gång. Oops, så stannar vi. I lägsta läget, placera din bakre hand på bakre låret och lyft den övre armen upp mot taket. Så du hittar hela sidokroppen här. Kanske vill du också dra lite snett uppåt bakåt. Andas ut. Kommer ner med bägge händerna ner till golvet. Svikta i dina ben här och du som vill hoppa och växla. Du som vill så kliver du fram. Så andas upp till raka armar, raka ben. Andas ut, rotera åt andra hållet. Gör det igen. Ett par gånger. Kom ihåg att böja bägge benen. Även det bakre benet. Nästa gång. Stanna i lägsta läget. Placera bakre handen på bakre benet. Och lyft den andra armen snett uppåt bakåt. Fint. Hjula ner med händerna ner till golvet. Kom bak till en stående hund. Pass på här. Böj dina ben. Tryck fram tyngdpunkten. Tillbaka till en planka. Och den här gången. Våga pulsa upp lite grann. Så höj ditt tempo. Jobba med låren här. För som inga start, inga stopp i rörelsen. Tre gånger till. Och två. Och en gång till. Fint. Nästa gång. Kanske lyfter med fötterna fram och rullar upp till stående. Andas in, lyfter dina armar upp mot
taket lite bakåt. Andas ut och armbågarna ner mot midjan. Fäller hela vägen fram. Kliver bak. För en stående hund på nytt. Rulla fram. Sänker ner, hela vägen ner. Andas in, lyfter bröstet. Lyft med dina höfter upp. Kom bak med tyngden långt bak. Och lyft dina knän uppifrån mattan. Gör en gång till, så rulla fram. Sänker dig ner. På inandning, lyft för en kobra. Ta med dig höften upp. Dra sittbenen långt bak. Och sträcker ut dina ben. På inandning, kliv fram med höger fot. Fram mellan händerna. Lyfter till raka armar, raka ben. Andas ut, rotera. Gör det en gång till. Andas in, lyfter upp. Andas ut, rotera. Placera bakre handen på bakre låret. Och lyft den andra armen upp mot taket. Andas ut. Kom tillbaka upp. Placera bakre foten i golvet. För krigare B. Andas in. Lyfter för en fredlig krigare. Andas ut. Sträva ner med den andra armbågen ner mot ditt främre lår. Gör det en gång till. Så andas in. Lyfter upp. Andas ut. Sträva ner med armbågen ner mot låret. Hitta längd i kroppen och sträck bägge armarna framåt. Håller. Andas in. Tryck upp till stående. Andas ut. Kom ner med bägge händerna på varsin sida. Och främre foten. Kliv bak. För en hund. Andas in. Rulla fram. Sänker dig hela vägen ner. På inandning lyfter upp. Plugga dina tår. På utandning lyfter dina knän. Kom bak till en stående hund. Kliv fram med ditt andra ben. Andas in. Raka armar, raka ben. Rotera. Andas in. Rotera igen. Placera bakre handen på bakre låret. Lyft upp och förläng. Pressa i fötterna ordentligt i golvet. Andas in. Lyft upp bägge armarna. Och hittar krigare B åt andra hållet. Andas in, lyft upp för en fredlig krigare. Och sen till sidofällning. Så armbåge till lår. Gör det på nytt. Lyfter upp. Kom ner med armbåge till låret. Skapa längden här i kroppen och sträck bägge armarna framåt. Fint. Tryck ifrån med främre benet. Lyfter upp. Hjula ner med dina händer. Ner till mattan. Kliver bak. Stående hund, rulla framåt. Böj dina ben, kom tillbaka med tyngden. Gör det på nytt, två gånger till. Och nästa gång, stanna bak i hunden. Så svikta i dina knän, börja pulsera. Ta ut rörelsen ner. Om tre gånger ska vi hoppa fram. Tre, två, ett. Och nu, hopp. Hitta sittande position i dina ben. Lyft upp på tå. Kom ner hela vägen. Ner till hugsittande. Tryck ifrån med dina fötter hela vägen upp. Dra armbågarna ner mot midjan. Böj dina ben. Kom ner med händerna. Prova om du kan lyfta dig bak. Pulsera på nytt. En gång till. Ett par gånger. Pulsar vi. Så tre. Två. Ett. Och det är dags. Hoppa fram. Lyfter upp. Kom upp på tå. Sänk dig hela vägen ner. Kom tillbaka upp. Tryck i fötterna. Kom ner med händerna ner till mattan. Tryck i händerna i mattan så du kan lyfta dig bak. Bra. Hitta plankan. Jobba till en sidoplanka. Så lägg ner dina fötter ner i golvet. Lyft den övre armen uppifrån golvet. Och prova att lyfta med ditt övre ben uppifrån golvet. Det behöver inte vara fancy utan bara testa och lek lite här. Kanske kan kicka fram eller fånga in bakom. Eller bara lyft. Fint. Sätt ner. Bryt till sida. Så hitta lyftet. Lek med det här övre benet. På något sätt. Sätt ner bägge händerna ner i golvet. Sänk dig ner hela vägen. Ner till mattan. Andas in, lyft bröstet. Och kom bak till barnet. Andas in, kommer upp till sittande. Lyfter dina armar upp mot taket. Andas ut, sänker ner. Låt dina händer landa på låren.
Slut dina ögon. Hitta ditt andetag.